Den 24 till 25 oktober arrangerade Svenska Barnboksinstitutet för andra året kursen Att skriva barnbokskritik. Vi passade på att fråga några deltagare hur kursen har varit och om det är något speciellt de tar med sig. Vi fick även ett tips på ett ämne att ta upp på en annan kurs. Det som jag tar med mig från den här kursen är framförallt något som jag funderat på tidigare men som jag nu har fått bekräftat, nämligen hur viktigt det är med recensioner. Det är viktigt att det finns recensioner och att det finns recensioner av barn- och ungdomsböcker, att det förs ett samtal om barn- och ungdomsböcker. Men det är också viktigt att recensioner görs ordentligt, att man inte bara tycker och skriver i all hast utan att man faktiskt lär sig hantverket. Det har varit väldigt välkomnande. Det har varit superbra föreläsare. En bra balans mellan att lyssna och att göra själv, så att säga. Vi har ju workshoppat kring våra egna recensioner och även andras. Det har varit roligt, bra nätverk. Högställda förväntningar innebar att jag skulle vilja få reda på av de som har skrivit mycket recensioner, jobbar professionellt med det. Och det har ju visat sig att i kursen så har vi varit journalister, lärare, övriga pedagoger, barnboksbibliotekarier, och föreläsarna har då från 4-5 olika håll gett sin syn på hur man skriver recensioner. Och det tycker jag har fallit väldigt väl på plats. Vad fasen har jag lärt mig? Att vara lite mer ödmjuk kanske inför författarna, så att säga, som jag eventuellt ska recensera. Det här har ju enbart handlat om kritik, men när det gäller barnboksbevakning så tycker jag att den är så ändligt mycket större. Jag är ju journalist och har bevakat barnböcker på ett väldigt brett sätt. Nu är det ju ett helt ämne för en helt annan kurs, va? Men man skulle kunna ändå ta upp det som en diskussion kanske i kursen, att hur kan man bredda barnboksbevakningen så att den når fler, så att säga, så att allmänheten blir mer intresserad. För att jag tror att det är svårt för allmänheten att bli jätteintresserad av att läsa enstaka recensioner. Det är väldigt svårt att leta upp någonting, för jag tycker det har fasats in så väldigt väl alla delarna här. Så jag är otroligt nöjd med de här två dagarna.